Jag står här med Micke Sundell, precis svensk mästare i 20 Super Elite. Kan du berätta hur känns det just nu? Att vinna är som en drog. Det är helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Och att vi dessutom får göra med båda lagerna i den här helgen. Oj, oj, oj. Vi skriver historia. Härligt. Vad är det som gör att Modo blir svenska mästare både i J18 och i J20? Vi har haft en fantastisk juniorverksamhet under många, många år. De snackar inte om det i övriga hockey-Sverige, men vi har flygit under radarn. Vi har varit här med två lag de senaste 5 åren och varit här 3 år. Vi har varit representerade på Final Four 5 av 6 senaste åren, minst ett lag. Vi har en jättebra juniorverksamhet. Vi har en organisation, allt ifrån junioransvarig ner hela vägen med alla ledare som jobbar där. Och det är bra rekryteringar, bra talangutveckling helt enkelt. Så det här kan man säga, ni får en bekräftelse nu då på just det då? Ja, men det tycker jag att vi får, och det är dags att ta det här liksom, ja, det är en fantastisk bekräftelse. Det är helt otroligt härligt. Hur viktigt är det för föreningen? Ja, men det är grymt viktigt. Vi ska ju bygga för framtiden. Vi jobbar ut efter någonting som kallas återväxten, och här bakom har vi återväxten. Men du, vad säger du om den här matchen som går hela vägen till straffar? Ja, det är en jättebra match. Jag tycker att det är en fantastisk final, och för oss så tycker jag att vi tar över det. Vi är bättre i 3 perioder. Vi är inte bra i första, men jag tycker att vi är rätt värdiga segrare, tycker jag verkligen. Vad säger du om de här grabbarna då? Ja, de är helt fantastiska. Jag jobbar med de här under 4 års tid, från att vi tog in dem på hockeygymnasiet, och de började med ett guld 97-erna, och de får avsluta med ett guld. Nu knyter vi ihop säcken. Det är helt fantastiskt. Stort grattis! Tack så mycket.